Jag hade dansat både modern, ballett, jazz och street innan jag började här. Och när jag först började så tyckte jag inte att det var så stor utmaning. Men jag vet också att hade jag fått de övningarna och den koreografin som jag hade nu i trean, när jag gick i ettan, så hade jag inte alls spraterat liksom på samma sätt. Så att det var så viktigt att ta det från början så som vi gjorde i ettan. För att jag har lärt mig och utvecklats så mycket mer än vad jag annars hade gjort. Innan jag började här så gick jag på en dansstudio där väldigt många danslärare som jag hade gått på den här skolan. Så jag fick höra väldigt mycket positiva saker om LDMG innan. Det enda som jag var lite fundersam kring, det var kring balletten. För jag hade dansat väldigt mycket ballett innan. Och då var jag rädd att det skulle bli för lätt. Men jag har verkligen blivit positivt omvisad. Och jag tycker att det är jättebra att man får grunden från början igen. Men man får en mycket starkare grund.